Hej! Nu är jag på Nordviks naturbruksgymnasium och ska träffa platschefen Andreas på Nordvik. Jag är lite intresserad av hur ni har löst det här på Nordvik i coronatider. Ja, med elever och... Precis. Vi har naturligtvis behövt gjort en rad åtgärder. Vi följer myndigheternas rekommendationer. Det handlar mycket om social distansering och handhygien och så vidare. Vi bedriver ju utbildning här, naturbruksprogrammet, och vi fick tidigt önskemål från vårdnadshavare om att det här är en trygg miljö. Skulle vi på något vis kunna arrangera verksamheten här så att det skulle passa alla på ett bra sätt? Och då fick vårdnadshavarna välja tillsammans med sina barn antingen vara hemma och då bli erbjuden distansundervisning eller bo kvar på Nordvik, mer eller mindre isolerade. Så att vi har elever nu som bor och pluggar på Nordvik som är kvar även då över helger. Och det vi gör med det upplägget är att vi minimerar pendlingen, och det är pendlingen som är så att säga kritiskt. Man har många kontakter och så vidare. Det är naturligtvis en omställning lite grann, men det kan vara ett nyttigt kliv också att börja tänka digitalt så att säga, och att vi får lära oss ett nytt arbetssätt. Vi kämpar på inför terminstart i höst, och vi har köpt en ny traktor och vi håller på att renovera lite boende för elever, och vi håller också på att investera för att kunna ta fler lektionssalar i bruk. Så att det händer grejer hela tiden här. Hej Britta! Hej! Hur har ni löst saker och ting? Mycket praktiskt, det får vi ju lämna därhen. Mycket Zoom-möten, mycket uppgifter. Eleverna som är på plats får göra vissa uppgifter. Och, ja, vi får anpassa oss så mycket det går. De eleverna som är här på Nordvik då, dygnet runt, hur går det för dem? Vad gör de som inte de andra gör? De gör mycket praktiskt. Ja. Sköter djuren, rider, vårbruk. Är det något ni kommer att ta med er utav det arbetssätt ni har nu som ni kommer att ta med er en helt vanlig vardag? Det tror jag säkert. Jag tror absolut i vissa delar att vi tar med det, men hur vet jag ju inte. Nu är jag på väg att träffa Veronica här som är elev på första året här på... Djurvård. Djurvård, precis. Så var det. Hur går det på skolan? Nej, men jag tycker det går väldigt bra trots omständigheterna. Ja. Faktiskt. Ni har anpassat er till coronatider. Ja, precis. I början var det ju lite omställning och så. Men nu har man ju börjat vänja sig. Det har ju gått några veckor och så. Lite konstigt är det ju liksom om man går i korridorerna på en eftermiddag och det är ganska tomt och det är tyst och liksom, då är man där själv. Det är ju lite mer praktiskt. Skoluppgifterna har ju blivit att det är ju mycket... Förut hade vi ju mycket genomgångar och så. Nu har det blivit lite mer att vi får det upplägget som distanseleverna får. Så det är ju lite mer uppgifter och sånt. Det blir ju lite hektiskt när man även skulle ha praktiskt. Hur fungerar det med Zoom och sådana verktyg som ni har utbildning i då? För det mesta så funkar de väldigt bra. Visst, det är ju ny teknik och vi är lika ny med det som lärarna. Liksom, och ibland så strular tekniken, så är det ju allt. Men för det mesta så funkar det. Du bor kvar här på ja, skolan? Precis. Hur fungerar det då? Jag tycker det funkar väldigt bra. Vi får ju utkörning från ICA 2 gånger i veckan om vi liksom beställer därifrån. Vi behöver mat och de låser upp köken på helgerna så vi får använda det. Och de förra helgerna har vi även fått mat från skolan, frukost och lunch, och så får man köpa matlåda. Nu tycker de att det är så få elever, så det förstår jag ju. Då får man köpa matlåda istället och värma på helgen, så det tycker jag är superbra. Oj, nu blev det full fart. Är det matdags? Ja. Vad är bäst då? På skolan? Jag tycker att det är djuren och naturen. Jag trivs jättebra med det verkligen. Och liksom att, ja men som fåren är ute. Så då kan man ju ändå, ja, man går hit en kväll och liksom stå och titta på dem eller så. Gosa med grisarna och ja.